Tjena. Skit är klart. Jajamensan, nu är skit är klart. Det här är också skit. Jaha, vadå? Det är ingenting som är uppe och tar alltså. Uh-huh. Jag testade en sån här stor Dave's Grass Hopper. Det var det största... Nu får jag se, vad är det? Är det en tandpet eller? Jo, men inte räcker. Det är någonstans till stor fisk inte. Ja. Får jag se din fluga, Aspen? Ja. Jaha, nej, stick dem in i fickan igen. Det är bara smycken. Vi ska ha något annat. Då får vi fan gå upp det tunga artilleriet alltså. Jo, ja, men vi gör så. Nu jävlar det. Jag har ju de här brunta och de här jävulska sonkerna. Nej, det är helt värdelöst. Men det är ju så fall om man ska ta gäddfluga. Ja, får se där. Det var lite... Det är ju, men det är ju så här megamöss liksom. Det går ju inte att, ja, får se. Det går inte att fiska med. Ja, det är ju minsta läget. Men man kan inte kanske fixa något här. Ja, men det ska väl gå. Ja, men jag försöker. I med 2 minuter så har jag kopplat klart här. Det verkar som fisken lärde sig. Jo. Så att de ville inte upp på potten med. Så att jag har faktiskt en gäddfluga som vi använder i Blekinge. Aha. Som vi tar hysteriskt mycket gädda på. Tror du de gillar den? Nej. Du vet, det här gröngull och svarta här, det är väldigt effektivt i Blekinge. Aha. Så att vi tar och knyter på den så kan du göra en kast. Jo, vi kör väl. Fast jag tror inte på den. Du tror inte på den? Nej, absolut inte. Får du ingen fisk på den här, då ska jag äta upp delar av flashet. Ja! Där satt den! Jaja, det är väl jag som får äta flash. Riktigt svart gädda.